I en app kan man gå in och skriva in sitt namn, sina personuppgifter och vad man vill ha hjälp med. Så där, sen ska man få svar från läkaren inom några timmar. Läkaren chattar med mig. Jag kan skicka bilder och förklara mer. Ibland slutar det med att man inte alls behöver träffa någon doktor utan får medicin direkt och hämta ut på apoteket. Men så är det inte alltid. Skulle vi i förloppet till exempel märka att ja, men det här behöver vi komplettera med ett ytterligare prov för att följa de medicinska riktlinjerna som vi har, då kompletterar vi det. Ser vi sen att det behöver kompletteras med ett fysiskt besök, då gör vi det jättegärna. Förra året började två stora vårdföretag att använda sig av bottar med chattfunktion. Och från i princip noll för ett halvår sedan genomförs nu nästan 2000 virtuella besök i veckan. Det är en naturlig utveckling att digitala hjälpmedel ökar mer och mer i användningen. Och jag tänker att man har störst nytta just när det finns integrerat i den vanliga vårdcentralen som ett komplement till telefonkontakter och fysiskt besök.